velkommen til min neste video på min kanal. I dag er jeg alene, og i dag skal vi åpne 6 big boxer. Og som dere kan se, jeg kjøpte meg den her Moon Sprout, eller hva det er. Jeg tror jeg har alle skin til Sprout. Ja, det er den normale, det er den tropikale, og det er den månene på en måte. Så vi kan begynne med å spille en runde på solo. Jeg har i dag fått mesteparten av boksene. Jeg tror det var alle til meg. Og jeg kastet sånne søte gull. Hva i alle da? Ok. Ja. Ja. Hvordan våger hun å drepe en så søt Sprout? Hvordan? Ok. El Primo vil drepe meg. Ok. Ha kiste. Har plukket opp en kiste. Plukket egentlig ødelagt en kiste og kiste. Ok, jeg venter foran her. Ok. El Primo, El Primo! Drep El Primo! Å, dum Leon, han tok killen min. Å nei, jeg kommer til å dø. Ok, Leon er 1000 millioner. Har 1000 millioner, 50 millioner, mer uvennlig. Vant jeg mot han. Det var så nærme. Da trykker vi play again for å ta play again. Og som dere kunne se at superangrepet mitt kom det sånne, aner ikke hvordan jeg kan forklare det, sånne, kan vi kalle det for steiner på en måte? Månesteiner eller noe. Ja, månesteiner. Åh, jeg elsker eskene. Og jeg skyter guller, kaster gullerøter som er først inni stein, og så... Ok, merkelig. Ok, åh nei. Dere kan også gå inn på TikTok-en min og Discord-en min. TikTok-en er OscarPlay0. Og der kan dere followe meg. Der lagde jeg en Brawl Stars-video, og jeg lager forskjellige med fjes. Ja, det er jo på en måte sånne steiner jo. Takk for de. Yes! Drepte Jesse med 8 powers. Ok, jeg healer meg. Ok, jeg healer meg. Yes, så det er Jackie. Og da vant vi. Og... Da kan vi begynne med å gå til bokser. Da, vet dere hva, vi kan åpne først denne boksen her. Men først kan vi få se hvor stor sjanse har vi på hva. Ok, på Epic har vi 0.5083. Ok, jeg gidder ikke å lese det. Men vi har ganske stor.
Och här är det, tror jag, sådana... Nej, okej. Okay. Då öppnar vi första big box. 43 pengar, 11 till Carl och 20 till Penny. Och ändå 30 till Ems. Då går vi till de här boxarna. 84 pengar, 8 till Piper, 10 till Crow och 20 till Nita. Nästa big box. 80 pengar, 12 till Carl, 15 till Crow och 30 till Pam. Och nästa big box. Jag minner er att gå på Discorden min och ändå kan dere subscribe kanalen och like videon. Då blir jag glad. Men ingen kommer att göra det, det vet jag. För det är 7 pengar, 8 till Nita, 10 till Barley och 20 till Max. 51 pengar, 9 till Piper, 12 till Rico och 16 till Colt. Då har vi nästa big box. Allra sista. 49 pengar. 12 till Nita. 15 till Edgar och 20 till Rico och dubblan. Ja, så ingenting kom ut av boxarna. Det är sad. Det är väldigt sad. På grund av jag har inte Frank, B, Nanny, Squack, Spike, Leon, Sandy, Amber, Serge och Colette. Men det som är min, jag har då min pene Nesprout som vi kan spela runda med och så kommer vi att avsluta. Loaded, varför tog det så lång tid att loada players? Seriöst? Hello. I förra videor med hide and seek för exempel med Grease Point Breaker Adam tror. Oh! Vad är det hon? Nej. Ja. Mhm. Ja. Ja. Då spelar vi en till runda. Okej. Denna gången är jag rädd att gå där. För att hon ska hocka upp en annan komma ut av busken och börja angripa mig. Men jag tror inte det sker denna gången. Men den Shellyn i förra runde ska dö. Dö. Hvis jag möter på en Shelly ska den dö. Och när jag spelar Shelly ska jag leva. Varför bankar någon där? Hallå, inte bank. Hallå, inte bank på min video. Hallå, inte bank. Hallå, inte bank. Vi ses efter en paus. Okej, då är vi efter pausen och hoppas hammaren har stoppat och funkat. Nej, den funkar fortsatt. Okej, vi kastar det här in. Nu är det bara att killa Nitan. Och där vet vi att vi måste ta en till paus. Kanske nu stoppar det men jag döda. Och oavsett var det allt för denna allt som jag hade i denna videon. Och ha en hygglig dag och ha då. Jedna ważna informacja. Życzę wam miłego dnia dziecka. Żegnam.